Uppgift nummer 20. Välkommen. Kristoffer, kan du läsa frågan? Fia har ett 70 meter långt rep. Mm. A. Hur många rep som är 5 meter kan hon göra av repet? Ja, hur tänker du ska du göra med den? 70 delat på... Nej. På? 5. 5, okej. Okay. Ska du skriva den då? Plocka penna först. Vet du hur man gör riktig division? Vadå? Okej, ska jag göra då? Ska jag visa till dig. Så kan man göra så här. 7 dividerat med 5 är 1. Sen ser du att skillnaden mellan 5 och 7 är 2. Så skriver man 2 där. Så har man 20. Är du med? Mm. Mm. 20 dividerat med 5 är 4. Så det är därför du fick 14 där. Okej? Okay? Mm. Yes. Ja, B nu då. Du kan ta en annan penna. B. Hur långt blir varje rep om hon gör 5 stycken lika långa rep av repen? 70 delat på 5. Mm. 5 stycken då. Mm. Mm. Och det är samma sak där va? Ja. Det är 14. Men den som de vill förstå är att här har vi 5 meter, så har vi stycken egentligen här. Mm. Alltså 14, 14 stycken. Man ska sätta bara lite här. Så. Och sen tar jag en penna. Det var blå va? Så. Den som de vill här, är det bara stycken? Här, den de som vill är meter. Hur många meter? Eller hur långt är den? Så man delar den i 5 stycken så får man 14 meter då. Delar man den i 5 meter då får man 14 stycken. Förstår du? Mm. Vad bra. Välkommen nästa gång då, säger vi.